Shit vad det blåser ute, och så går in här i värmen istället. Stänger om mig. En av de bästa grejerna vi har gjort är att sätta upp den här porten här. I det som vi har tänkt att ska vara vårt finsnickeri. Men som just nu är vårt såghus. Men det är skönt att kunna gå in här och stänga om sig. Och slippa att det blåser fuktig kall vind igenom här. Den här lokalen är ju inte alls optimal för att såga virke i och hålla på att backa in så här med vagn och grejer. Men det var ju ett medvetet val vi gjorde där. För att få in sågverket och kunna testa funktionerna lite. Och nu har ju Hanna också sågat upp den första egna stocken. Och det blev en rätt intressant video det där med vad hon fick ut för värde av den stocken. Den allra första stocken hon sågade på egen hand. Väldigt intressant. Men jag tänkte vi skulle prata lite mer om just det här med hur vi tänker oss framtiden med sågverket. Som sagt var, tanken var ju då att bara få in sågverket här i denna lokalen för att se hur det fungerar. Och vilka ytor man behöver och vad man vill göra runt sågverket här och så. Och vi satte ju upp det här med spånsug och grejer som vi kanske inte hade tänkt oss från början helt och hållet. Och monterade in det och får se lite hur det fungerar. Och överhuvudtaget ytorna runt omkring. Vi hade ju en lokal med fasta väggar här, eftersom vi hade tänkt att göra ordning det till en träverkstad. Sen är den ju begränsad på sina sätt. Men vi har ändå kunnat provköra sågverket, lära oss lite av funktionerna och kunnat tänka efter. Det vi har lärt oss av att såga lite här inne i vår träsnickarverkstad, som det ska bli här någon gång. Det gör att vi tänker oss att det såghuset som ligger en bit bort, räknar vi med elkablar och sånt där, så skulle det bli ett par hundra meter elkabel och vatten och sånt om man vill ha dit det. Det kostar en hel del till ett hus som egentligen är avsett för ett klingsågverk och så. Det blir en hel del som kostar på där. Och då kanske det är bättre att bygga någonting nytt som ligger nära hem, som är anpassat. För vi har ju märkt det när vi har hoppat in i den här lokalen, att är det inte anpassat så ska man försöka modifiera och så är det inte alltid helt lätt. Utan gör vi det från början med lite tankeverksamhet bakom så kommer det nog bli bättre. Och dessutom att kunna vara här nära hemma på gården, det gör ju att man kan ta emot paket. Vi har nära till packeriet och hönsen om de är i tunneln här på vintern och sådana saker. Allting ligger nära. Bara en sån sak som att kunna gå på toaletten smidigt och gå in och fika och hämta, ja, fixa sådana grejer. Det är rätt skönt att vara en bit bort, kan jag tycka då. Men där håller vi på att lära oss här också, och vi har läst på den här den senaste tiden. Speciellt sista veckan så har vi funderat på vad det är vi vill göra och hur vi vill göra. Här inne så är det, den här lokalen är ju begränsad då i utrymme, speciellt åt det hållet och det hållet. Men det gör ju också att vi har kunnat känna hur mycket utrymme behöver vi ha, till exempel mellan en vägg här och så. Det vi vet här nu det är att det är väldigt smidigt att köra sågverket nästan ända fram hit till den här kanten när man rullar på virke. Och jag tänker också att om man tänker sig service på själva såghuvudet så är det rätt bra om man kunde haft en port ut rakt där då. Sedan så har vi haft ett begränsat utrymme på denna sidan här. Eftersom vi har porten där och vi behövde anpassa det till vagnen för att ha bra att rulla på och så. Så här har det varit ganska trångt på denna sidan då. Och det har blivit lite mörkt och så.
Och så har det ju fungerat. Alltså att köra in med vagn så här, det går ju inte. Utan man behöver ha någonting, ett stockbord utanför där virket kan ligga på. Helt klart så måste det vara så. Men det vi har tänkt oss så här nu också, om man bygger ett dedicerat hus för detta, det är att det här stockbordet ska ligga inne i huset så att man kan få plats med ett par stockar inne i huset på stockbordet. Om det är lite snö och sånt så kan man rulla in några stockar i taget och kanske till och med då stänga en luckan ut. Det behöver inte vara någon jättelucka in från golv till tak, utan det ska vara så att det är anpassat att kunna få in virke. Och sen så ett ordentligt stockbord utanför där man kan lasta på virket då. Men just här inne, att man har ett stockbord, man har ett bra sätt att fälla ner mellanlägg för att kunna rulla på virket. Vi har ju testat att rulla på ganska olika tjocka bitar här. Och det är inga större problem egentligen att rulla på någonting. Det vi har sett också, det är att när man kanske sågar upp virke och så ska man göra en andra liksom kantade eller någonting, då är det rätt skönt om man kan lägga ner det. Och då skulle man kunna tänka sig att man har så att man kan lägga under ett stockbord som sticker ut lite här på den sidan, så att man kan ta ner virke, antingen då bara lägga det där, men om man får mer och har något speciellt sortiment som man ska mellanbearbeta, då kanske man kan lägga det här vid golvet, men ändå så att man kan gå förbi, men att man kan utnyttja det utrymmet som blir emellan här, speciellt om man har stockbordet en bit in. Så. Och att det färdiga virket sedan som vi har arbetat med här då, att vi kan ta det till en yta på denna sida. Och här har vi dividerat mycket liksom hur man ska hämta ut virket och så på denna sidan. Vår nuvarande tanke är att man tar och lägger virket på vagnar som ligger på denna sidan, kanske två vagnar, som vi sedan kan dra ut genom en port på den sidan av sågbyggnaden för att hämta med traktor. Eller ja, man drar vidare vagnen till ett ställe där man kan lägga upp virket för torkning. Det kanske kan vara så att man kan ha en tork borta i liksom den änden också på något sätt för att kunna torka en del av virket. Alternativt att man kör iväg dem och lufttorkar dem och låter det torka i lugn och ro. Men då krävs det lite utrymme här. Det som vi också har tänkt på, det är att uppe i taket hade det varit skönt att ha en, ja, som en telfer eller en vinsch, så att man kan ta och vinscha om man gör stora block eller paket av grejer här, så att man kan vinscha det bort och lägga det på de här vagnarna om det blir tungt. Det beror på lite vad det är för träsort och vad man gör. Så att man tänker på det, att man bygger huset så att man kan göra en sån. Det kan ju vara så att man vill ha hjälp och kunna lyfta här av olika anledningar på den. Men då kräver det att det är tillräckligt högt så att såghuvudet kan gå förbi och så. Och dessutom, och allra mest kanske, så får man tänka efter hur vi gör med spånsugen. Jag har sett att några har gjort så att spånsugen går upp och går över till andra sidan av såghuvudet där borta då egentligen. Så att man kan följa med slang och så på andra sidan. Som det är nu i taket har vi ju gått över till denna sidan eftersom spånutkastan är på denna sidan. Men hade man gått upp så att det är på den sidan, då är det ingen slang i vägen som hänger och dinglar på det sättet heller. Samtidigt så, om vi gör det, så måste vi se till att vi kan rulla på virket på ett smidigt sätt utan att det är någon slang i vägen. Så där har vi någonting att tänka på. För det vore väldigt smidigt att kunna ha någonting att kunna
hjälpa till med virket om det blir problem och så med någon vinsch i taket här på något sätt. Och samtidigt inte ha för mycket så att det är en massa stolpar och grejer i vägen i det nya såghuset. Och att vi pratar om att ha vagnar ut, det handlar lite om att kunna hantera alltså hur det ser ut utanför. För visst, det allra bästa är ju att man kan komma åt från alla håll och kanter med maskiner, men det begränsar ju också utrymmet som man har tillgängligt. Den här lokalen, den är, jag tror, den är inte fullt 10 gånger 10 meter, men det är inte jättelångt ifrån. Och vi kanske hamnar på en yta som är någonstans lik denna. Men ska man då komma med en traktor eller någonting och komma från alla håll och kanter så blir det ju jättemycket yta på varje sida om det här huset också. Och det tycker vi att vi kanske inte behöver, och det är därför vi har diskuterat att ha en port där vi drar ut vagnar så att vi kan komma med traktor 90 grader emot och ta det. Alternativt att man kopplar på och kör iväg med vagnen, för vi har tänkt oss att inte ha virket på tork precis eller förvaring precis intill detta huset, utan då kan vi använda andra ytor som vi har runt gården. Det är inte helt lätt, vi har lite klipper och berg och annat hur det ser ut runt gården. Men annars har det ju fungerat jättebra, tagit och sågat här, och den här vagnen som jag gjorde för att ha utbakarna i, den har fungerat jättebra. Nu tar vi ju det 90 grader nästan ut här. Man kan tänka sig då att när vi inte har spånsugen här på det sättet, utan vi har en annan spånsug som kanske spånet ramlar ner i större, någon större container eller balja eller så. Då kan vi ta utbakarna bakåt, och vi vill gärna använda dem till ved. Det kanske inte är optimalt alltid, men vår panna kan ju hantera flis och så också. Så att för vår del så passar det nog bra att göra utbakar, för då slipper vi det, då får vi det automatiskt. Men sen har vi tänkt att göra flis av en hel del, för vi vill ha flis till våra gångar, till de gångarna vi har. Och det är faktiskt så att vi har fått frågor ett par gånger på om vi säljer flis. Så då är det bra om vi kan ha den här på ett sätt så att vi kan lätt sätta vår flismaskin och göra flis där också. Så det finns med i tanken. Vi har gjort en kravlista kan man väl säga med prioritet på. Det här vill vi ha när vi gör vårt nya såghus. Och vi tänkte väl så när vi skaffade, innan vi skaffade såg, så hade vi väl tänkt så också. Men nu har det ju förändrats en hel del, för nu blir det mer och mer allvar på att såga lite till andra också. Först var vår tanke att nästan bara såga för egen del och göra det ganska kort. Men nu finns det en efterfrågan, så då blir det kanske så att det blir fler veckor vi kommer att såga, och då måste det, och den logistiken måste också fungera bättre, så att om någon kommer med en traktor och huggarvagn att vi kan lasta av och att vi kan få iväg virket och lasta upp virket på ett smidigt sätt efter att det är uppsågat och så. Så att det blir lite nytt tänk. Bara en sån sak då, som att när någon kommer och ska leverera sitt virke, då är det smidigare om det här på gården, för då kan jag pyssla, eller Hanna pyssla med någonting annat. Och sen när de kommer, ja, men då är man på plats och kan ta emot det. Det blir liksom inte en extra grej. För det är ju en poäng med att ha flera ben, det är att man kan hålla på med olika saker. Vi kan ta emot paket, vi har så att vi kan göra service på maskiner och sånt på gården. Vi kan fixa med utrustning för djuren och äggpackeriet och sånt. Vi har de grejerna, flera verksamheter på ett ställe. Och då, det blir ju inte samma sak som ett annat sågverk där man bara jobbar med sågverket hela tiden och är på plats hela tiden. Och det är inte så att vi måste ha vissa öppettider, för vi kan se till att det passar med det vi sysslar med på gården, att kunna ta emot andra. Vi har ju inte tänkt så där jättemycket tidigare på att sälja virke, men finns vi på gården, ja, men
Då kan i princip någon komma och knacka på och säga att nu är jag intresserad av virke. Även om vi har hållit på med något annat här intill gården. Så att det är också en anledning att ha sågverket nära själva manhuset eller gårdscentrum här på, i Sundhult. Men det kanske är så att du har en massa idéer. Vi har tittat på bilder och filmer och allt möjligt för att skaffa oss inspiration. Vart och tittat på andra också. Ni har ju sett filmen när vi var hos Emil. Där filmade vi när vi var där. För att få idéer på hur det kan se ut runt ett sågverk och lite så. Men du kanske har fler idéer som vi borde ha med på den här kravlistan som vi har skrivit upp. Men vi tycker att vi har kommit faktiskt en bit på väg och det känns allt bättre och bättre. Och vi har ju som sagt var lyckats såga virke också och fått det så att vi är riktigt nöjda med det. I den här lokalen som är här, här har vi ju tänkt att vi har en hyvel och vi har bandsåg och vi kanske blir en liten annan hyvel så vi kan hyvla bättre med lister och sådana saker som hamnar i den här lokalen sedan. Om det är så att man behöver dimensionshyvla virket och så, om det är den noggrannheten man behöver. Det handlar ju om hur vi ska få bra belysning. Det är en sån sak som man kan känna in. Vi vet vi ska göra mer mätningar och så på elen, men vi vet att det fungerar att köra sågverket och den här spånsugen vi har just nu. Även om vi inte har kört de allra grövsta bitarna och de hårdaste träslagen så har det fungerat. Med den huvudsäkringen vi har idag får vi hjälp. När det är lite solsken ute så genererar ju solcellerna på insidan av huvudsäkringen. Så då hjälper det till att vi inte bränner huvudsäkringen av den anledningen. Men ja, som ni förstår så finns det mycket att tänka på. Och du som redan sågar kanske kan komma med bra idé. Ni kanske känner till några bra vagnar eller hur många vagnar ska man ha och så. Det vi har märkt är ju att här sågar vi 4.30 är det vi sågar och det lär väl vara ofta bland de längre längderna man sågar upp, tänkte jag. Och då det fungerar jättebra att ha såghuvudet på den sidan. Vad händer om man ska såga längre stycken och så? Hur får man in det om man gör en port? Ska man ha en kort port och sen se till att man har en öppning där så att man kan sticka in virket därifrån för de gångerna som det är mycket längre? Hur ofta är det man sågar jättemycket längre? Det finns några sådana saker att tänka på också. Men nu är vi riktigt sugna på att komma igång så att vi kan bygga oss ett såghus och börja använda det på riktigt. Jag vill ha den där bastustugan också, du vet, som ni har sett, som jag drömmer om. Kunna ha mina meditationer i bastun, höll jag på att säga, få den här sköna stunden där. Så det är väl bara att sätta igång. Hålla på att stå och drävla här för en video för dig. Jag borde vara ute och såga istället egentligen. Men det känns jättebra. Det har fungerat bra alltihopa så och vi känner att vi har koll på det mesta. Sen är det bara att få upp mängden på virket och arbeta vidare med det. Och det kommer bli underlätta väldigt mycket att få ett rätt flöde med ett ordentligt stoppbord istället för att ta sig in genom de här portarna och så. Det blir jättemycket bättre med det. Så det ser vi fram emot. Men har du idéer, skriv det i kommentarerna. Ta en tumme upp om du gillar den här filmen. Och prenumerera gärna på kanalen så missar du inte de andra sågverksfilmerna som kommer här framöver. Till nästa film så säger jag hej hej från Sundhult.